får ju åtminstone vara tyst när det börjar bli målchans liksom. Nej. Nej, så är det där. Jo, det är någon där. Bra, ge lite, Andrej. Mycket bra stämme. Vinken, kanske. Nej! Ja, nu krånglar till det. Det var någon som på, så vi var två liksom fyra som på där. Oj, nu då. Ja. Vad dåligt jag zoomade på den. Oj oj oj. Kosmosen på, så vi var två liksom fyra som på där. Cool.